så har vi trist till matchens IFK-are Eskvarts målförbundning i en blåbord och det är sant. Se som tragiskt gick bort alldeles för tidigt efter en tids sjukdom. Det är sorgeband idag. Inledningsvis så har det varit en jämn tillställning. IFK som väntar har haft ganska mycket boll. Dribbling där utav Felix Nordin. Som kommer runt. Har man med sig en hörna? Nej, det gör man inte. Kommer att gå till en inspark. Backlinjen i Östersund. Det blir lite missförstånd mellan Felix Nordin och mittfältaren Louis Whitley. Whitley med bollen. Thank you.
Alltså en frispark. Hålla man runt lite grann. Reverse. På vänsterkanten. Vi får se om han kan utmana. Han väljer att spela bakåt istället. Så han har bra speed. Baker som är en bra målskytt. Peter har nu kommit in mer i matchen. De har betydligt mer boll, men det är fortfarande inte några riktiga vassa anvals. Ja, man får med sig nu. Det är nästan som man önskar att man kunde få dem in i omklädningsrummet nu och lyssna på vad Ben Smith och Lars Oskarsson har att säga till spelarna i IFK Östersund. Ryan Finney tillbaka på Barnlöv. Jag tänkte på Baker. Så lott nummer 756. Har ett pris att hämta i kiosken. Det jag var inne på tidigare, Östersund, de spelade ju premiären borta mot Härnösand och fick då med sig ett 2-2 resultat. Istället så kan Piteå komma då på andra kanten. Så är det så där att
Lidström kan ta sig förbi backlinjen i öster. IFK jagar igen då. Man tänker ta med sig poängen från den här premiär hemma. Agerskär kanske inte riktigt kom in i matchen som vi är van att se honom från fjolåret med sina vassa kantlöpningar. Det kan ju också vara så att motståndaren har läst hans spelsätt och är beredd på hur han agerar där ute på vänsterkanten. Som är här idag. I Östersund. Bollar ute på vänsterkanten.